Hejsan, vi står nu på Sonys presskonferens och vi har precis varit här på söndagskvällen och tittat lite på deras nya telefoner, Xperia P och Xperia U. Och här har vi Tony Rzycki som ska visa oss en av telefonerna. Vilken lur vi har här framför oss nu då? Här har vi Xperia P som vi precis har annonserat. Den kommer komma i tre olika färger. Den kommer komma i röd som jag har här. Den kommer komma i silver och den kommer komma i svart. Det unika som vi har med denna telefonen är att vi har en skärmteknologi som heter White Magic. Det som är bra med det är att den skärmen lyser upp ungefär dubbelt så mycket jämfört med de flesta smarttelefonerna som vi har ute på marknaden. Fördelen med det är att när du är ute och har svårt för att se skärmen och grejerna på skärmen, så kommer ju denna teknologin definitivt komma till fördel i och med att den lyser upp. Och det som gör den smart är också att när du väl kommer inomhus så kommer ju en liten light-sensor som gör att skärmens intensitet anpassas efter ljuset som du befinner dig i. Vi har en unibody här som är av aluminium. Den är väldigt perfekt gjord så den känns perfekt i handen så att hålla den. Vad har vi för mått på telefonen i profil? Det är ju många som vill prata så mycket om tunnhet kontra tjocklek och så vidare. Tunnheten har ni här, det är 10,5. Ja. Så det är perfekt. Designen som vi har är unik med hela familjen, om man säger så. Xperia Next Series har ju samma iconic design. Det är att vi har det här transparenta bältet och genom det transparenta går antennkomponenter som gör den väldigt unik. Den har en 8 megapixels kamera som gör att du kommer ta väldigt bra foto, självklart med XMRR, som gör att även i mörka rum så kommer ni kunna ta perfekta foton. Du sa där just att det här är ju en ny tillskott till Xperia, den nya Xperia-familjen så att säga. Hur passar den här in i familjen? Vi har sett Xperia S som vi tittade på CES till exempel. Hur skiljer sig den här modellen då från S-modellen? Xperia S är ju, har ju allting, om man snackar, de snackar ju allting i HD. Mm. De har ju en HD-skärm. Här har vi en QHD-skärm som har en upplösning på 960x540. Och framförallt det unika vi har är ju White Magic-teknologin här. Hur hög ljusstyrka går den upp i som mest, just den här White Magic-skärmen? Har du White Magic-skärmen kommer gå över 900 candela. Ja, men det är bra. Ja. Och vad är det för panel? Är det en LCD, en IPS, IPS-panel eller vad är det för någon? Det är en LCD-panel. Ja, precis. Okej. Hur ser vi nu gränssnittet här i den här telefonen? Vad är det, Android 2.3 Gingerbread eller vilken mjukvaruversion är det? Det här är Gingerbread. Ja. Den kommer lanseras på Gingerbread. Och kort därefter så kommer det komma en ice cream sandwich upgrade som givetvis är gratis. Ja, precis. Har du någon aning om när det kan komma? Ni säger snart. Är det inom veckor, månader eller dagar? Vi lämnar det till att säga att vi är ett par veckor efter. Okay. Ja. Och när kan vi vänta oss att få de här i butikshyllorna? Ni kommer kunna vänta och kunna köpa denna i butikshyllan någon gång strax efter, någon gång i mitten på andra kvartalet. Okej. Våra tittare är ofta väldigt intresserade av hårdvaran, komponenterna som finns i. Sony sa där, vi har skrivit mycket om att Sony har varit lite sena, eller Sony Ericsson tidigare, sena med dual core-tekniken och sånt. Men nu sa man uttryckligen på scen här att nu är det dual core som gäller rakt igenom. Och då gäller det den här modellen också. Ja, absolut. Också. Det är en dual core-processor som vi har i den. Vi har 16 GB minne som gör att du definitivt inte kommer sakna eller känna att det är för lite minne i. Finns det plats för micro SD-kort eller det finns det inte? Micro SD-kort har vi inte på denna telefonen. Det är samma som Xperia S då? Det är samma som på Xperia S, ja. Det var mycket tal, och de pratade mycket om hur man integrerar telefonerna med andra komponenter, med de olika tjänsterna, musik, film och så vidare. Vad är det som är nytt nu med den Xperia-linjen när Sony tar över så att säga? Nu, hela Xperia-linjen, nu är vi en familj, så tanken är att man ska integrera alla produkterna och man ska kunna dela olika
olika bilder mellan produkterna och så vidare. Så att det unika är också att vi självklart har Video Unlimited som vi kommer ha preloaded och Music Unlimited som du kommer kunna accessa miljoner av låtar och de senaste Sony Pictures Movies, eller filmer, förlåt. Ja, ja, nej, men precis. Och hur, om vi ser nu, som sagt, vad Sony har ju tv-apparater och massvis av olika komponenter, PlayStation-biten också såklart. Ja. Hur, finns det något mer konkret hur man kommer kunna använda det just med Sonys egna produkter, eller är det rent allmänt i det här ekosystemet det kommer fungera bra? Eller? Ekosystemet, vi är ju rätt så öppna och försöker ha en rätt så öppen telefon där. Jag menar, det finns vissa små fördelar av att använda av att köpa Sony-produkter och ha hela familjen hemma. Men till exempel när du kopplar den via HDMI så funkar det ju på alla TV-apparater som har en HDMI-kontakt helt enkelt. Ja, okay. Och sen kan du, det fina med detta är ju när du väl kopplar in den på HDMI så kommer en funktion som heter TV Launcher lanseras. Och det gör helt enkelt att du kommer kunna använda din telefon direkt när du sitter på soffan. Du kan i princip använda fjärrkontrollen med att navigera dig genom telefonen. Senaste bilderna, Facebook, Twitter och så vidare. Mm. Ja. Finns det någonting du kan visa i gränssnittet som är nytt nu? Eller vad är Sonys egna gränssnitt här som ligger ovanpå Gingerbread? Är det några nyheter här mot nuvarande lösningar? Inga direkta nyheter där. Vi jobbar ju på gränssnittet hela tiden. Vi vill ju samtidigt göra det så smidigt som möjligt för slutanvändarna att använda olika funktionaliteter. Så den nya funktionen, nya utseendet kommer egentligen med Ice Cream Sandwich-uppdateringen då, eller hur ser planen ut där? Ja, som sagt, vi kommer ju hela tiden med små uppgraderingar som vi trycker ut ut i telefonerna. Ja. Men den stora blir ju självklart med Ice Cream Sandwich. Vad, sist men inte minst, priser. Hur kommer den här att lägga sig? Vilket prissegment kommer man sikta in på här? Prissegmentet denna kommer att lägga sig, den kommer ju ligga strax under Xperia S och strax ovanför Xperia U. Okej, okay. Så mitten av andra kvartalet är det som gäller alltså? Det är det som gäller. Okej, okay. Tack så mycket. Tack själv.